Vi är Lathrops IF och vi behöver stålarna. Vi hoppas att vi ska vinna 25 000 kronor. Josef, vad tycker du är kul med fotboll? Jag gillar bollar och jag gillar att hänga med kompisar. Hanna, vad tycker du är kul? Jag tycker om att dribbla. Och Elias? Jag tycker om att springa. Jättebra. Jag heter Jonas Ludvigsson och jag är ungdomstränare i Lathrop sedan 9 år tillbaka. Lathrops IF är en liten förening strax utanför Örebro. Vi har alltid strävat efter att hålla ner utgifterna och redan 1935, när föreningen var ung, så står det i protokollet att fotbollsspelarna själva får bidra med utgifter för skor och strumpor och så vidare. Vår verksamhet sker på Björkvallen, en fantastiskt vacker idrottsplats där vi har fotbollsskola, vi har träningar, vi har matcher. Föreningsverksamhet bygger på att alla är engagerade, hjälper till med att stå i kiosken, klippa gräs och göra andra saker. Och vi försöker verkligen hålla ner våra utgifter. Josef, vad kan man göra för någonting för att hålla ner utgifterna? Vi försöker till exempel att måla klubbhuset själva. Vad kan man göra mer? Vi röjer själva sly runt idrottsplatsen för att hålla den fin. Vad kan man göra mer? Vi säljer potatis. Det ger en del inkomster. Men vi behöver fler och mer pengar. Vad tycker du vi skulle göra om vi fick 25 000 kronor, Josef? Åka på träningsläger. Vad tycker du, Anna? Åka på cup. Och du, Elias? Åka och bada. Jättebra. Vi är Lathrops IF och vi hoppas vinna 25 000 kronor. 1, 2, 3. Rösta på oss!